No one done wrong, left that heart torn. Is that what devils do? Took you so low, where only fools go. I shook the angel in you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can do. Klart, you were born to do this, skulle jag vilja säga. Alltså, du förmedlar ju en sån enorm glädje, och din vokaliska kontroll är helt enastående för din ålder. Om man ska någonting att klaga lite grann, så är det kanske lite stelt i dansen där, lite som en nybörjar bodybuilder liksom, som håller på så här. Men vad gör det? Vad gör det? Ja. Nej, men du, ibland kan det feedback från juryn se ut så här bara, vad skön du är. Nej, men alltså, man behöver inte tycka så mycket. Alltså, men jag får säga, vänta nu, ja. Nej, Kirsten, på riktigt. Svinbra sång, och du visar att ingenting kommer i vägen för hur mycket du älskar att stå här. Och det smittar av sig, man blir så lugn och varm när man tittar på dig, för att du älskar att stå där. Och jag skulle vilja tillägga så här, jag tycker de här poserna är coola, jag tycker det är snyggt. Jag tycker du drar kameran som är cool. Ja, jag gillar det här. Det är jättekonstigt, Kirsten. Jag är lite konstig. Jag menar, Michael Jackson-sparken, det var ju väldigt off, men väldigt härligt.